Har vi någon människa vi kan... Vi kan göra så här med Tom. Tom är cool, så han får en tidig julklapp. Åh jäklar, vad går den planen till plan? Vad händer? Tjena, välkommen till GTA Online. Idag hänger vi här och nu ska jag börja plocka upp snabbollar. Det är snabb GTA, det är nyårsafton dag. Alla bara plockar upp snabbollar. Vi ska hoppa in i tomtemobil och det här är tomteturbomobilen. Den här bilen, tomten har, han hade bra med pengar i år. Så han tänkte så här. Tomten sitter där liksom. Han bara, antingen får alla kids typ så här, Xbox, Playstation 4, ny gamingdator, schysst L22 t-shirt. By the way, kolla in L22-koppen alltså. Det finns länkar i beskrivningen. Kan köpa L22 t-shirts, L22-muggar, allt nice alltså. Ny cool L22 t-shirt i julklapp. Eller Så får alla kåldolmar i grötsås. Okej, det låter äckligt men det är fett nice. Jag lovar, jag har aldrig testat men det är säkert skitast. Och han gjorde det, han tänker så alltså. Och vad tror ni händer? Det blir en jättebillig jul för tomten alltså. Skitbillig. Han bara skickar någon cateringfirma och fixar det. De bara paketerar knappt in det ens liksom. Barnen blir ledsna. Folk gråter, okej. Men tomten. Tomten kan köpa sin nya Bugatti. Så att jag menar i slutändan. Jag vet inte. Tomten är nöjd i alla fall. Så att det här blev liksom tomtens jul istället för vad heter det? För barnens jul liksom. Så att det är lite kul ändå. För tomten i alla fall. Så att han har den här ascoola turbo. Åh nej. Åh, det är snabbt. Men det funkar då, jäklar! Säg att vi landar uppe bara. Vi är klara, vi beroende på hur man ser det, klara i alla fall. Jag tror att vi är till Bahamas istället. Let the big person är bara fram bilar, typ 2 mil. Typ 2 mil. Turbotomten. Turbotomtens bil. Han är skjutnäkt. Skjut. Åh, så den Porsche skulle förbi, jag vill kolla in den. Den såg ascool. Var klar. Åh, den var cool, Albins Porsche var cool, bara svart och blå. Så fett clean ut. Men den här bilen, alltså turbotomten alltså. Han är nöjd med sin bil. Nu ska jag i alla fall, förutom att använda turbotomtens mobil, i att vi ska, jäklar, vi ska stunta lite. Fast inte med den här bilen. Vi ska stunta med vår raketbil, jag vet. Det är snöget, ja. Vi måste ju passa på liksom och göra så mycket kul man kan med snön. Så att vi ska göra så här. Vi ska hoppa in i raketbilen och bara se vad livet tar oss. Okej? Bara hoppas på bästa. Bara åka någonstans. Till Bahamas kanske. Eller inte, alltså fint det är väl stället, jag gillar verkligen stället, det är så jäkla fint. Så vi måste rigga som CEO va? Sådär, klockan, då är det. Tomten är nu CEO och människa på maffian. Alltså det är galet. Då drar vi in och kollar, hur ser det ut med bilar förresten? Hur ligger det till? Har vi några schyssta bilar vi kan sälja så? Eller ska vi invita? Ja men det kan jag. Harry Soset, ska vi invita till... Vilka? Jamil kan få en, Sweewolf kan få en... Ska vi Split Six och Baked Parasite och Pizzan och Baked Parasite... Lintan kan få någon skön också. Så vi ser där någon som kommer in fortsatt. Okej, nu fick vi lite Split Six joinade, Sweewolf joinade och Jamil. Nice, det är en bra sköna lida. Det ser bra ut, det var många fina bilar alltså. Några som börjar täckas över alltså. Det tar ett tag alltså. Okej, då kör vi. Då springer jag till tomtevalvet. Japp, det här tomten satt och ringde alla telefonsamtal om koldolman i gröten alltså. Tomtemor var inte jätteglad, men jag menar liksom, skit man får ta. Nice, den står där framme. Så pimpa om den i julfärgen. Orkar vi det? Det vore lite roligt. Det vore kul att ha att det ser ut som tomtefärg alltså. Du kanske gör det. Vi färgar om den rött i alla fall. Vi har ju ändå vår... Alltså vi raketbil, älskar den bilen. Vi har ju ändå, vi måste göra så här. Kolla Albin här. Albin står här. Han hade en cool Porsche. Albin är ledsen. Nej, han klarar sig. Han klarar sig. Vänta, kolla här. Albin, mannen, du har en schysst kostym och sånt men... Gott inte att ha på dig. Jag var inte beredd på det alltså, där. Vill pizza man hoppa in? Alltså där. Åh, offroaddäck, det måste vi sätta på. Offroaddäck ska vi sätta på. Vill pizza man hoppa in? Pizza mannen dog. Rest in peace. Alltså jag älskar spelet. Det här spelet är fan. Här är pizza mannen, han är på. Kan vi spränga ut honom? Han sitter på andra. Jag tror inte vi kan spränga bort det där. Swigolf, plocka upp bog. Alltså bästa stackars pizza. Vi får plocka upp pizzamannen sen. Han blev lite ledsen där tror jag. Alltså pizzamannen, oh my god. Pizzamannen blev så magnad att det inte finns alltså. Ser ni det trycket som bara glassar ut där borta? Coolt. Okej, målen är röd ska vi göra. Och sen
offroad-däck på den. Simon något annat, Simon bara måla den röd, eller ska vi måla den röd? Simon är vit, rött, vi kör rött, julen liksom. Respray, primary color. Vart tar vi red? Vi tar typ såhär Torino red, typ lava red eller något. Julröd, alltså lite julig fin färg. Lava red är nice, alltså formula red är också cool. Vi kör formula red och sätter på någon cool såhär present. Kan vi få in någon cool såhär färg här som bara drar upp allt? Nej. Jo. Ja men här då. Det blev en typ lava red färg. Det får bli så. Secondary color. Vad är det som är secondary? Ja, då målar man det här. Ja, det måste vi måla av, ja. Annars är det skitfult ut. Då tar vi formula red, måste vi ta, va? Sådär. Nu blir det här. Cool. Crew emblem. Vi sätter på det. Vi måste ha det på raketbilen. Och så däcken. Wheel type. Offroad. Vi sätter på vilka offroad färger som kollar ut det. Jag gillar de första, de här. Så de är så nice. Nej, sorry. Okej, okay, tires. Allt är klart. Tomtemobilen är redo. Tomtemobilen är redo. Har vi någon människa vi kan... Vi kan göra så här med Tom. Tom är cool, så han får en tid i julklapp. Åh jäklar, var kommer planet ifrån? Vad händer? Alltså, vad händer? Åh, pizzan, han pizzade här. Pizzade här, så vi låter pizzan loppa in. Åh, kolla, Gunther tomten. Så låter pizzan loppa in. Jag gillar Gunthers bil, alltså. Åh, Jamil brinner. Jamils bil brinner. Vi måste göra alla tjänster och putta bort den. Vi puttar bort Jamils bil. Sådär, åh jäklar. Tom dog. Vi fick bort Jamils bil i alla fall. Åh, kolla, jo. Okej, det var majs nice. Ja, den snubbar inte jättenice, alltså. Han var majs utan nice. Vart tar honom? Ska vi ta honom? Leva, där. Död, nice, vi tog honom. Majs nice, alltså. Ja, vi kickar majs. Han är inte nice. Haha, jag fick till den. Okej, majs nice, han är inte nice, han är majs. Wormstar. Nice, okej, vart tar honom? Majs nice. Majsen, majsen. Skittråkigt, han var på döda sidan också. Han hade inte taggat ner sig. Eller jag kickade jag. Nej, majs nice, jävlar. Är han borta idag? Ja, men folk kanske har kickat honom. Ja, men trevligt. Det verkar som en inte... Åh, vi brinner. Ja, majs nice left. Nice, han drog. Okej, då går vi hämta en ny raketbil. För vi... Det blev lite kaos här, alltså. Den åkte bort lite landning. Okej. Vi ska bara fixa här snabbt på telefonen. Okej, vi kör. Tomten får springa. Det känns inte rätt, alltså. Det känns inte rätt. Har vi... Ska vi... Åh, vänta. Är det en tidig julklapp? Kan vi snälla åka på det? Snälla, kan vi... Oh my god. Nej, oh my. Han dog. Han var försvannad. Han var där i en sekund och sen var han bara borta. Så han var bara god. Stackare, vet inte vem som tycker. Jag tror det var Split Six som tycker. Shout out till Splix, alltså, den snubben. Han blev manglad. Det där måste ha gjort ont, alltså. Det här måste ha gjort ont. Vi ska kolla hur raketbilen håller sig mot snön i alla fall. Det är planen då. Och sätta på lite body armor så här. Kolla hur raketbilen håller sig mot snön, alltså. Är vi full CEO, alltså? Fullt. Okej, vi har tomtemobilen i rött, alltså. Jag vill stötta lite. Ska vi... Vi ska lägga flygplatsen. Vi är vid flygplatsen nu redan. Men vi ska fram till... Till vad heter det? Vi ska fram till rampen. Efter vi har manglat någon. Den här snubben. Ja. Vänta, kan vi raketa oss härifrån på något roligt sätt? Är det någon som tomten kan hoppa in? Kan vi raketa någon här? Nej, det där gick inte jättebra. Åh, vem är här? Ja, jag tror det var majs nice, jag bara nej. Åh, ska jag kasta snabbarna på oss? Ska jag kasta snabbarna? Åh, jäklar, det var inte jag! Vi blev krockade! Stackarn! Jäklar! Han blev manglad, alltså. Åh, kolla här! Hoppa på motorcykeln, kompis. Hoppa på motorcykeln. Nej, vi missade. Det där var klockan för att det blivit motorcykelmanglad, alltså. Det där var roligt. Vad är det som händer? Swearer bara 11-22. Åh, en helikopter. Åh, vilken cool. Det är Parasite. Vad cool. Han bara, alltså, det är kaos i GTA. Kaos. Alltså, jag älskar kaos i GTA då. Det är alltid det bästa. Vi behöver bara ta oss i flygplatsen, hörni. Jamil lämnade. Okej, men då kan vi klicka en i Security och CEO till nu. Här är Associates nearby, då får någon nära ta den. Någon av dem som är med i rackoutet får bli med CEO när de vill, alltså. Ja, vi blir raketade. Jag råkar köra över dem, det är inte med flit. Okej, bara bort härifrån, jäklar.
Vart är vi? Vart är vi nu? Vänta, vi är ju perfekt. Vi är borta vid... Vi är vid rampen nu. Perfekt. Perfekt, det blir fullt i sig. Någon som Tom Junior gör när det. Nice, typ rymdraket. Ja, det här är en rymdraket alltså. Det är inget annat än rymdraket när vi alltså. Det här är en rymdraket mot snön alltså. Raketbilen versus snön i GTA, ni. Det går... Ja, men det går bra. Det går skitbra. Jäklar vad vi flyger. Alltså, vad händer? Vad är det här vid höga helikoptern? Alltså, det här är det coolaste. Det här är det coolaste. Åh, nej, åh, nej, åh, nej. Säg inte att det fastnade. Åh, nej. Ja, det här är dåligt. Vi behöver nog... Kan vi komma ut härifrån? Nej. Jag tror vi sitter fast, vill jag påstå. Eller? Jag tror vi sitter jättefast här. Kan vi... Åh, vi kom loss! Vi kom loss! Vi kom... Nej, och så fastnade vi den bredvid. Jag orkar inte, vi kommer loss. Och så fastnade vi den som är precis bredvid. Alltså, nej, sluta. Åh, ja, kom loss, kom. Nice, vi kom loss. Åh, Sweden Marcus har... Han har Knight Rider. Åh, vad coolt det där, väl rätt ny och allt. Kan vi raketa hans bil? Kan vi raketa honom? Och han blev raketad av någon annan redan. Så. Det gäller att passa sig GTA som inte blir raketad. Alltså. Jag menar, man är aldrig... Vart man är så är man aldrig trygg. Man bara står... Kolla typ här. Här står de. Och så är det plötsligt bara... Blir raketade till Bahamas? Alltså de... Nej, vi har ett snubbe som kastar. Och han blev bagnad av polisbilen. Alltså de kastar små så här... Vad heter det? Små snöbollar på oss. Jag tror att det ska hjälpa liksom. Det hjälper inte mot raketbilen. Inget hjälper mot raketbilen. Vi tar och gör en cool liten screenshot moment här alltså. Kan vi raketa oss rakt fram? Åh jäklar, åh jäklar. Och så, oj. Åh jäklar, åh jäklar. Såg du att det var såhär air checkpoints för att få... Vore inte det ascoolt? Det är såhär air luft checkpoints. Och ta en sån checkpoint med raketbilen. Vore inte det jättecoolt? Nej, det blir nog inte så i år kanske nästa år. Nej, den... Det kan gå. Men vi behöver nog en till. Alltså har vi en rampbil här alltså. Eller bara får vi bra... Bra liksom snurr på det. Då kan vi få till det, så tror jag att det kan hända. Jag tror du boostar på den här rampen flygplats. Ja, men det kan vi. Det kan vi. Vi går till den här rampen där borta. Flygplatsrampen alltså. Det gör vi rätt. Vi ska bara komma ut och flygplatsa på något sätt. Finns en... Alltså det är så visigt med snön. Det där är asfint. Vi måste ta en till screenshot. Det här är ascoolt. Har vi raketboost? Där har vi det. Det här är bra screenshot alltså. Det här är bra screenshot. Här borta har vi rampen va? Här har vi den, här har vi den, här har vi den. Okej. Nu ska vi ta oss ut flygplatsen. Jag hoppas det här funkar. Jag hoppas det här funkar. Behöver lite fart. Och sen flyger vi. Åh, funkar det här? Ja, det funkar när vi kommer ut till flygplatsen. Hoppas vi inte landar uppe. Nej, kunde inte bli bättre alltså. Blev så bra det bara kunde bli. Kunde inte bättre om en bättre utgång i flygplatsen alltså. Bästa någonsin. Nu gina snapparna. Jag måste kolla in alltså. Okej, okay. Bästa utgången från flygplatsen någonsin. Raketbilen är bästa som finns alltså. Hoppa här, eller vad ska jag bli present? Vart är han? Ja, när han är borta där, ja det där borta på, ja det måste vi göra, vi måste hoppa där borta. Vi måste hoppa där, först ska vi bara ta den här rampen här. Först ska vi ta den rampen, först ska vi ta rampen. Jag är taggad, jag är taggad, jag är taggad, jag är taggad. Och så tar vi prepare for take off och sen så, oj jäklar! Oj jäklar vad vi flyger! Alltså det är fan kul, åh nej. Alltså jag gillar att såhär snubben sitter i raketbilen och bara lever livet alltså. Och så bara landar man, och så bara kör man vidare som ingenting. Nej Jesper, han har ingen aning vart det kommer ifrån alltså, men helt plötsligt bara står vi där, vänta, kan vi raketa Jesper? Månen där kommer vi, eller hur? Kan vi raketa Jesper? Eller kan vi raketa Marcus? Kan vi raketa någon va? Jag vill bara raketas lite. Har vi någon som... Åh, skjuter! Åh, han hoppades. Ska vi... Åh, vi raketa Marcus och så! Nu kör vi rakt in i bil. Eller vi raketa Jesper. Jäklar! Alltså han bara hoppar med sin fallskärmsbil. Det är så coolt! Jag gillar fallskärmsbilen. Vi måste köpa en sån alltså. Vi måste verkligen köpa en. Så himla cool är det. Okej, nu gasar vi. Nu gasar vi. Alltså det går för snabbt. Det går för snabbt. Det är fan bra. Det är fan bra alltså. För klockret. Jag gillar GTA så mycket. Det är ett så roligt spel. Så himla roligt spel. Och när raketbilen bara gör spelet typ 3000 gånger bättre. Alltså vi kommer så mycket kul. Men raketbilen mot snön alltså. Det måste jag säga, det var en jämn match. Raketbilen plockade hem det. Raketbilen vinner liksom över. Alltså den vinner över allt. Det går inte att fightas mot raketbilen. Kolla, vi bara flyger över stan. Som ingenting, det är fan bra. Och nu bara är vi här borta. Alltså man kan ta sig från ena sidan stan till andra på typ 3 sekunder på riktigt. Det är bara för klockret. Ska vi göra hoppet där borta? Det kan vi göra, som avslut på raketbilen så. Så gör vi hoppet där borta, ett avslut hopp här borta. Vi åker ner hit, vänster. Och sen så kan vi bara ramma. Nej det kunde vi inte, men vi kan såhär backa. Och sen åker vi hit. Alltså jag gillar att vi såhär hinner till ställen
före helikoptern. Men så helikoptern, Bait Paris ut helikoptern. Han är inte ens kommande kappas alltså. Vi ser kärn ifrån honom hela tiden. Den raketfilen är för snabba. Fett kul att leka ut i snön, alltså GTA. Allt lika roligt i snön i GTA. Det är skitkul verkligen. Okej, ja, snart lade vi 364 också. Nej, vi får satsa, köra ett uppdrag eller någonting så vi lallar. Vi ska bara ta den här... det vore ju kul att få någon sån här air checkpoint alltså nu när vi har raketbilen. Det vore ju klockan, det är utvalet såhär, ta checkpoint i luften. Det är bara, vi är in med raketbilen, tar den. Det vore ju coolt alltså. Det vore supercoolt. Okej, vi gör såhär. Vi gör såhär. Kan vi landa den här raken? Okej, nu kommer inte rampen. Sista rampen. Avsnitt, ifall jag tyckte om det, får jag jättebra like-up när vänner. Ifall jag gjort det, för nu flyger vi. Nu flyger vi, nu flyger vi. Nu flyger vi. Till Bahamas, åh jäklar! Nej, akta mina. Åh, vi klarar oss. Halvt. Och så landar vi. Och så, den här raketbilen, den vinner vart. Inte en stund kan jag stoppa raketbilen alltså. Inte en stund kan jag stoppa raketbilen alltså. För bra. Tack så mycket för att ni inte har valt lite. Glöm typ like-up om det. Så syns vi i nästa avsnitt. GTA, online.